Då var det dags att ta en liten stunds meditation då. Hej, jag heter Peter Lundberg och är inte expert på något sätt här. Men jag vill bara säga att hade ni inte pratat så mycket med varandra så hade ni hört sångsvanarna som kom alldeles nyss förbi. Och nu hör ni kyrkorna som klingar i bakgrunden och det andra. Jag ville bara ta ett par minuter och vara lite slav på triumfvagnen. Det är väldigt roligt att det blir en pilgrimsväg till i Sverige. Och som ni vet så håller landet på att genomkorsas av sådana som ger människor en möjlighet att komma ut. Vandra, betrakta naturen, betrakta forntida källor och kyrkor och kulturella sevärdheter. Och i bästa fall få sig lite till sinnes. Jag har själv försökt att lansera en pilgrimsväg där jag bor uppe i Dalsland och problemet är ofta att människor vill kombinera pilgrimsgåendet med sport och äventyr och jag tror att det är lite skilda saker. Att pilgrimsvandra är egentligen att använda fötterna. Man kan pilgrimsvandra precis var som helst. Den buddhistiska traditionen har någonting som de kallar för meditativ vandring och det är helt enkelt att man går gärna så långsamt man kan, gärna under tystnad och det enda man behöver tänka på det är att sätta fötterna framför varandra så man inte snubblar och att andas lugnt och stilla i takt med detta. Jag har tittat lite grann på rekommendationer från de sällskap som finns för pilgrimsvägar i Sverige och de är väldigt typiskt svenska. De rekommenderar att man har minst två vandringsledare med sig. En som sköter det rent fysiska, övernattning och annat. Och en som talar om för en vad man ska tänka och uppleva. Detta är inte riktigt nödvändigt alltid. Jag ska inte tala illa om detta för man behöver en start i livet på detta. Men om man vill pilgrimsvandra, inte bara på lovet utan även i livet, så kan man faktiskt göra det precis när som helst. Man går, man är avspänd, man andas. Detta kan man göra var som helst, till och med i sitt eget vardagsrum. Och vad händer då? Jag vet inte om ni har prövat detta att sen vandra, att meditativt vandra någon gång, att gå väldigt, väldigt långsamt. Vad som kan hända i en tätort är att folk tycker man ser konstigt ut. Hundar skäller på en faktiskt, för de är inte vana vid det där. Det är väldigt viktigt att man ser den, kan man säga, den negativa sidan av världen också. Så pilgrimsvandra gärna genom riktigt sunkiga delar av städer som ni kommer till. Och plötsligt kan ni upptäcka saker ni börjar fundera på. Relationen mellan människa och människa, mellan människa och natur, människa och tillvaro. Jag hoppas att vi kan knyta samman den leden som ni har här med den leden som jag vill göra i Dalsland så att vi alla så småningom kan trassla oss ända upp till Trondheim, om det nu är målet. Men egentligen kan det räcka om man bara går några meter. Men vet du vad? Ja. Du har helt rätt. Jag tycker är det? På din linje. Är du det? Ja, det är jag. Det är du, ja. Hur har du kommit på det eller hur praktiserar du det? Jag har kommit på det genom att utföra det. Jaha, har du gjort det? Hur fick du nys om det? Nej, men inte riktigt. Alltså, jag har inte hållit på med, kan man säga, jag kallar det inte för meditativ vandring, men jag vandrar för ja. Att kommunicera med mig själv, ja, vara ja, och ja, se, ja. Uppleva. Ja visst, men det jag menar, det kan man, andra saker. Ja, och det kan man göra när som helst på dagen och ja, var som helst. Ja, någon annanstans man kan vara. Ja, precis. Vad du säger i ditt vardagsrum. Ja, ja, ja. Ja, men det är på väg till jobbet.